Okej. Okay. Välkomna till ett arrangemang om plattformar och AI. Vi gör det är Fores, Tankesmedjan, tillsammans med Internetstiftelsen och GoTo10 som är tillhör Internetstiftelsen. Mitt namn är Stefan Larsson. Jag är programchef för någonting som heter Digitala samhället på Tankesmedjan Fores. Fores har ju 4 olika program och idag fokuserar vi på digitala frågor. Vad ska vi säga mer då? Jo, jag delar min tid mellan Fores som programchef, men jag är också forskare i Lund vid Lunds universitet, jurist och docent i någonting som heter teknik och social förändring. Så det här handlar ju mycket om, vad ska man säga, 3 stycken poler här. Ny teknik, i det här fallet väldigt sofistikerad, stundtals i vart fall, samhälle som både är användare, företag och även då specifikt plattformsverksamheter. Ofta företag som vi kommer att prata om idag skulle jag säga. Och sen juridik i någon slags vid mening. Hur vi ser på rätt och fel, det normativa i det hela. Fokus idag som vi kommer ha i det här gröna särtrycket som ni kan plocka där bak också om ni vill, om ni inte har sett det. Det finns ju digitalt också såklart. Är inte kanske så mycket reglera plattformar utan snarare hur plattformar reglerar oss i någon mening. Det vill säga hur normativt beslutsfattande med hjälp av AI och automatiserat beslutsfattande. Knepiga ord, vi ska försöka definiera dem lite tydligare. Men först Jonas Andersson Schwarz. Ja. Hörs jag? Ja. Ja, du får jag presentera kan presentera mig själv. Jag är också i likhet med Stefan samhällsforskare. Jag är medie- och kommunikationsvetare och jobbar vid Södertörns högskola. Och intresserar mig väldigt mycket för digital infrastruktur som i väldigt bred mening är en slags medierad infrastruktur. Så som medieforskare så kommer jag in med den synvinkeln väldigt mycket. En väldigt konkret, materiell synvinkel. Jag är väldigt intresserad av hur, precis det du var inne på, plattformar formaterar och konfigurerar världen här ute, liksom, as we speak. Det är en spaning vi gör och vi kommer väldigt snart släppa en antologi om just de här frågorna som heter Plattformsamhället för att lyfta den här liksom, frågorna lite tydligare i den svenska kontexten. En liten försmak har redan släppts på engelska, en skrift vi lanserade för ett par veckor sedan genom Fores och European Liberal Forum. Den heter Developing Platform Economies och där tar vi upp kanske sådana här aspekter som kanske har mer med marknadsaspekter, näringslivsaspekter att göra. Den finns att tillgå här i lokalen och finns till salu och finns också fritt att ladda ner på nätet. Jag ska moderera idag, så jag ska ta en lite sådär försiktig roll och agera utfrågare. Jag är väldigt nyfiken och väldigt glad över att vara här. Kort om ordningsregler, hur man ska säga. Det här eventet streamas live på en plattform, såklart nästan metastämplat på Facebook, sen läggs den på en annan plattform, YouTube. Så vi liksom kör hela plattformsgrejen även i det. Det betyder också att om ni ställer frågor eller liksom räcker upp en hand så vet ni att det filmas och streamas. Så ni vet det. Toaletter, för den som behöver det, så finns det nedanför trappan där också. Bör sägas då. Tågordningen ungefär. Jag presenterar 10-12 minuter liksom hur upplägget i det här kapitlet är och sen... Sen bjuder jag in våra eminenta talare, panelister på scen som vi har här beredda i startgroparna. Men mer om det alldeles strax. Jag tror vi kan börja med ditt kapitel och sen kommer vi presentera de övriga panelisterna i god ordning alldeles strax. All right. Ska vi köra? I kapitlet som fokuserar transparensbegreppet. Det är ju väldigt mycket i relation till... hur man pratar om artificiell intelligens och kanske framförallt maskininlärning, algoritmberoende analyser som någonting ganska svårbedömt hur det funkar ibland. Det är svårt att se exakt hur resultatet kom till att bedöma det. Så man pratar ofta om behov av mer transparens, mer insyn men också hur den används. Jag tänker på sådana som Frank Pascalis Black Box Society. Alltså en slags bedömning av att digitalisering också medför att det är svårt att följa vad ens data tar vägen, hur den ingår i olika analyser och liksom vem som är den tredje parten eller fjärde parten som använder den. Sen förstår jag att det jag brottas med i kapitlet är möjligen nivån av att prata om AI brett. AI är ju en teknologi med massa olika aspekter i sig. Det har funnits
Det finns ju sedan 40-talet en, liksom en farhåga om vad AI kan uppnå med liksom intelligenta robotar. Intelligensbegreppet är lite knepigt i sig självt. Och vi ska väl egentligen kanske, ja, det kommer ju panelen kunna korrigera hos mig sen, men vi pratar väl framförallt om den vardagligt använda AI just nu då. Så att sånt som, det är inte en superintelligens, det är inte en kommande liksom robotarnas revolution, utan det är snarare, vi använder smarta telefoner, vi är på nätet, vi använder musikrekommendationer som börjar förstå vad jag gillar för musik, vi använder sociala medier som ger oss individuella flöden, vi använder sökmotorer som är relevant delvis för just mitt beteende. Sådär. Så den här, det är liksom vardag är väl poängen då. Och sen ska vi prata några frågor som har med ansvar. Det blir liksom rättsligt tillvänt, men det är liksom inte juridik rakt av. Och när man pratar ansvar när det gäller plattformar och digitalisering så är transparensfrågan också viktig. Så här, hur ska man se vem som gjorde fel? Hur ska man fördela ansvar för något man tyckte var inte så bra? Så bara för att liksom statuera det jag vill åt här är en typ av automatiserad policyimplementering. Två långa ord. Och då tänker ni policy, då tänker jag policy inte som liksom nationell reglering, utan snarare att alla plattformar som hanterar massa processer, framförallt i mitt fall då, som jag tänker mig, människor och företag, måste liksom automatisera den policyn man har. Det vill säga, det ska gå så här, det ska gå så här. Postar folk såna här bilder, så är de okej eller inte okej. Det går liksom inte att göra manuellt eller med en traditionell idé om vad ska man säga, som nyheter liksom har en förhandskontroll, utan ska vi ha givet plattformar som är så stora med så många användare, så måste man ha idéer om hur man granskar det medan det sker eller efteråt. Har man 2 miljarder användare så är det liksom automationen som möjliggör någon typ av guidning av hur det sker där. Så därför är det helt centralt. För plattform är ju också ett sånt begrepp som man liksom måste koka ner lite. Det här brottas vi med i boken. Vi försöker definiera, jag och Jonas, i inledningskapitlet. Men även i den här engelska. Vi fokuserar 7 punkter här som vi tycker är extra relevanta. Att det är mjukvarubaserat, inte så konstigt, och internetuppkopplat inte heller. Det som är lite extra intressant här idag skulle jag säga att det är datadrivet. Vi använder ord som datafierande just för att tanken att vardagliga kontexter som vem man pratar med, hur man rör sig i geografin är liksom traditionellt sett analogt, inte liksom studerat och loggat i den meningen. Men många av innovationerna och möjligheterna och möjligheterna till massa tjänster, men också liksom övervakning, handlar om att datafiera tillvaron, så att göra någonting kvantifierbart. Så det är en väsentlig aspekt av plattformen. Och algoritmiskt sorterande som vi knyter ihop till skalbarheten. Ska man ha storskaliga saker, ska man ha användare som är väldigt många, så måste man också automatisera och algoritmiskt sortera det. Och samtidigt, många tjänsterna vore ju ingenting om de inte var relevanta för en själv. Liksom. Så att så Facebook-flödet vore ingenting om det inte. Det är byggt för att vara individualiserat. Liksom. Proprietärt tar vi fram. Det är ju inte nödvändigtvis så att alla plattformar är sådana, men det tycker vi är viktigt. Ja, inte minst när man tänker ansvar och transparensfrågor, för att det är så motverkande intresse för transparens. Samtidigt som det såklart finns en rad goda skäl för varför till exempel företag ska få äga och skydda sin liksom innovation eller sin algoritm eller sin data. Liksom. Men det är helt centralt för att bedöma transparensen, ska vi komma tillbaka till. Och det är en centralistisk organisation är också centralt. Det är byggt ofta utifrån en liten kärna som har idéer om hur det bör designas. Och om det går något fel så förväntar sig samhället oftast att företrädarna för helheten, lite som Zuckerberg inför senaten, liksom. Nu måste liksom presidenten för den här organismen prata för sin verksamhet. Ofta en liten kärna då, med i vissa fall, om vi pratar om globala, även liksom Google, Microsoft, då är det är ju extremt många användare världen över. Så betoningen här då är väl också att, vilket om man definierar plattformar på det sättet, så kan man också prata om plattformisering. Det vill säga, det är inte nödvändigtvis bara företag eller verksamheter som har fötts på internet och var digitala från början som är plattformar, utan det är också en slags logik som man kan anamma. Som vi också ser liksom Coop och ICA, handeln,
mediehusen inte minst, som börjar ta till sig för att stuva om lite sina affärsmodeller nu när vi alla bär runt på smartphones och blir mer data kan man säga, så är det användbart många sätt. Så att även de anammar den här logiken. Just för att det går att effektivisera saker. Det går att göra det individuellt relevant. Man får erbjudanden som passar just mig. Och man kan kanske ha en mindre organisation för fler användare. Och sådär. Så därför så är det är också en del av relevansen här. Att man kan prata om plattformisering i en vidare mening. Liksom. Så traditionella företag som kanske inte föddes på internet sneglar åt detta och blir mer datadrivna. Okej. AI, det är lätt att prata om teknikens liksom, problem med förklarbarhet i en begreppsbild. Jag vill lyfta fram här när det blir vardagligt använt att det finns flera aspekter. Och i kapitlet lyfter jag fram då, ta de första där till exempel, 1, 2. De är liksom motstående transparensintresset. Transparens hörs ofta som att vi måste få se mer för att förstå hur processen går till. Medan för vissa så är det till och med kontraproduktivt ska tilläggas då. Ta en sökmotor till exempel. Om alla visste exakt hur den funkade så skulle, eller om några få ojämnt fördelat visste hur den funkade, då skulle de använda det till sin fördel. Så vill säga, och det gäller även liksom bankers fraud detection mjukvara eller kanske Försäkringskassans profilering av de som ska ha stöd eller inte stöd. Om man visar exakt hur man gör bedömningarna så kommer också de som förstår det att spela systemet. Alltså ibland kan transparensen vara motverkande själva syftet. Det ska sägas då. Precis som ägandet, det proprietära som lyfts fram också. Att det är ju ett legitimt intresse, men det kan motverka kanske samhällets önskan om att vara mer, ha mer transparens för att kunna ha tillsyn och insyn. Kompetensfrågan tar jag från den här litteracitet kan man kalla det ibland, så färdighet. Då är det inte nödvändigtvis AI-forskare jag menar, utan jag menar oss som användare. Förstår vi hur det funkar? Liksom. Förstår ni att om jag klickar här så kommer musikrekommendationen bli sån. Om jag ändrar inställningen så kommer min sökmotor bli så här. Det är mer den här vardagliga. Liksom. Så kompetensfrågan är helt normalt närvarande. Språkliga nivån tar jag med, inte minst för er som har liksom, hållit på med GDPR ett tag. Kanske råkat läsa artikel 22 där, så handlar det om automatiserat beslutsfattande. Och i riktning åt att användare ska förstå logiken eller liksom bakom hur beslutsfattandet gick till. Då menar jag med den här texten att det finns få sätt att beskriva det i reellt. Liksom. Man kan inte beskriva hela den processen kanske. Om det är maskininlärning, stora databaser, min data relaterat till andras data. Alltså, att beskriva det på riktigt skulle inte funka. Så att hur man väljer språk där är helt väsentligt. Inte minst för hur folk uppfattar det förtroendet eller tilliten för ett automatiserat beslutsfattande. Det gäller även, tänker jag, för som Trelleborg har en robot för fördelning av försörjningsstöd. Om man inte mäktar med att förklara på ett bra sätt hur man har tagit det, nått de besluten, så riskerar man också att tappa förtroende. Det är ju inte nödvändigtvis en AI-relaterad fråga bara, såklart. Men eftersom AI är komplicerat i en extra mening och kan vara autonomt i någon mening, lärande i sig självt, så är den språkliga förklaringsnivån lite extra viktig. Sen marknadskomplexitet lyfter in här, för det är också ett argument som dyker upp. Det är så otroligt svårt, och det är mer så där hur vår data reser, som jag ser det. Alltså, det är väldigt svårt att veta att de flesta hemsidor som man är på har cookies och pixlar och spårningsmjukvara, och man vet inte riktigt, kan inte riktigt bedöma var den tar vägen. Eller om man använder en dating-app, vem de samverkar med och vem som sen bygger profiler. Eller lägger till den datan till de profiler som byggs av aktörer som kan vara datamäklare som Axiom eller Oracle eller andra. Liksom. Eller samverkar med Facebook och Google och Microsoft. Det är väldigt svårt att bedöma det. Så att den här komplexiteten är ju liksom inte, den är ju intransparent i sig själv, skulle jag argumentera för det. Då. Och sen, den sista jag redan nämnt, men sexan tycker jag är intressant. Och då menar jag lite mer vardagligt så här. Tänker Konsumentverket har tillsynsansvar över marknadsföring. Man tänker sig att marknadsföringen blir mer och mer individualiserad, det vill säga den blir mer och mer relevant för var och en, så blir det också väldigt svårt för Konsumentverket att se om det blir någon, om det är någon liksom strukturella problem i det, eller om den kanske lyckas finna ut vem som är spelmissbrukare och manipulera till att spela mer, eller rikta snabblån till de som är extra svaga. Sådana här saker är väldigt svårt att se om det, ju mer distribuerat, ju mer individuellt relevant det är. Så det finns en slags nivå av komplexitet även från ett tillsyns perspektiv.
Vi delar upp det. Nu lånar jag från Jonas tidigare arbete här. I alla fall när vi pratar, men han kan prata om plattform på massa olika nivåer. Vi ska inte fördjupa oss för mycket i det, men den tanken är att den infrastrukturella, tänk så där, App Store, de är som en marknadsskapare för appar som utvecklas av andra parter för användare. Men det är liksom det är som en plattform av plattformar då. Så Apple står för den och sen är det andra som bygger saker som placeras i den. Hur man styr den App Storen påverkar ju innovationen och påverkar användningen och är väldigt viktigt. Och generellt sett stora liksom giganterna drar ibland åt en infrastrukturell fråga, vilket också blir en konkurrensfråga ibland. Till exempel Amazon har både liksom en infrastruktur för handlare men också en handlare själva. Då blir det vissa knepiga frågor. Det är också en rättslig utmaning, men vi ska inte ägna oss mycket åt det, utan snarare kort om innehållsmoderering som är för att komma åt det normativa, och sen en slide om det normativa beslutsfattandet med AI. Innehållsmoderering finns en del medielitteratur, Tolton Gillespie bland annat, jättebra bok om hur knepigt det är att vara normativ på en marknad med liksom 2 miljarder. Man har användare, tänk social medier, man har användare från 100 jurisdiktioner, alla möjliga grupper i samhället som också kan ha helt motstridiga idéer om vad som är okej, nakenhet kanske. Regleringar kan också motstridiga, man kan ha ett land som har dödsstraff på homosexualitet, vilket de flesta andra länder inte har. Och ändå är det samma plattform som verkar överallt det. Liksom. Man har både liksom rasister, nazister, liberaler, frihetskämpar, feminister. Alla möjliga liksom ska vistas på samma plattform, posta sina idéer, sina bilder. Och så ska man på något sätt som plattformspolicyansvarig ta ställning och guida där. Liksom. Och så trampar man snett hela tiden kan man säga. Då. Samtidigt som det. Så att ja, man måste moderera, men det kommer alltid vara knepigt. Och bara för att liksom, om man tittar på allt, vad ska man säga, allt avskräde som mänskligheten håller på med, det finns ju även liksom albanporr, alla halshuggningar, allt sånt hamnar ju också i sociala medier. Så att det finns ju ett stort behov av att inte, kanske inte vad som helst, om man inte är väldigt frihetlig så bör det begränsas, men det svåra är gränsdragningen. Den här sliden om normer, för detta är en poäng som behöver utvecklas och utveckla det med texten. Det vill säga att plattformar som interagerar med massor av människor kommer ofrånkomligen att behöva hantera att mänskliga strukturer ska, frågan ställs, ska man reproducera dem eller ska man vara normativ och ändra i dem? Här är ett exempel då när en jobbreklamtjänst distribuerade högre betalda jobb till män och lägre betalda jobb till kvinnor. Och då är det inte nödvändigtvis så att tjänsten i sig menade att vara biased på det sättet, utan det är snarare så att det är ett uttryck för att världen är biased. Liksom. Och då blir det en knepig fråga. Hade det varit tjänsten som var diskriminerande i sig som design, då hade man lätt kunnat peka på att det där i vart fall olagligt i Sverige. Men när det är världen som är sådan, då blir det en knepigare fråga. Och då landar jag i en fråga som är så här, som jag skulle vilja adressera lite mer generellt. Om man bygger en plattform som interagerar med människor och mänskliga strukturer, ska man reproducera världen som den ser ut då, med all sin ojämställdhet, sin diskriminering, sin rasism, till och med sin nazism? Eller ska man liksom träda in, och frågan, när ska man träda in? Vissa fall kommer förmodligen vara enklare att säga, andra fall kommer vara hela tiden vara svårt. Liksom. Det finns en rad sådana fall, liksom. Fler kvinnor i köket, fler män ute i jakt. Är det ett avtryck av världen och ska man reagera på det då? Så det är en normativt svår designfråga skulle jag säga. Sista. Så i vart fall, huvudpoängen är. Plattformar, digitaliserade, datadrivna är jätteviktiga för samhället. Vi måste fatta det. Vi måste fatta det från många olika perspektiv. För det är som en slags marknadsdriven förändring som pågår ju nu. Vi måste förstå vad det betyder. Blackbox-frågan är inte bara en AI-fråga, hävdar jag då. Därför 7 nyanser, varav kanske 5 var i vart fall liksom 6 stycken andra var i vart fall inte den AI. Tillsynskompetensen nämnde jag för att jag tänker mig att när det blir mer autonoma processer ute i samhället så måste även tillsynsverksamheten brottas med den kompetensen. Jag säger det bara så kort. Jag tror att det här är ett stort fält vi kommer snacka om väldigt mycket framöver. Hur liksom Datainspektionen, Konsumentverket och andra liksom tillsynsverksamheter ska se vad som pågår i ett samhälle som delvis drivs av AI.
politiska kompetensen kan bara nämnas som ett frågetecken. Vi bör ju, det är ju en rad liksom värderings- ideologiskt förankrad fråga i detta. Jag skulle ju oerhört gärna vilja ha fler politiker som också var med i sådana samtal framöver. Den akademiska kompetensen är också på. Nu kastar jag kastar en släng av sleven till alla här kan man säga. Men den akademin är också väldigt sektoriserad ska man säga. Och just de här frågorna har ju liksom både en juridisk, ganska mycket teknisk, samhällsvetenskaplig, ibland medievetenskaplig ordning. Alltså, det går liksom inte sitta en disciplin och lösa dem, utan vi måste snarare samverka med. Och regleringsfrågan kommer också vara på flera av de här, och det tänker jag att det kommer upp i efterföljande panelsnack här. Alltså, ska vi, är det nya ny reglering eller är det omtolkning av traditionell reglering som vi också har brottats med i Svenska Dagbladet? Det och mig. Nu tycker jag vi går över till nästa fas. Jonas, hjälp oss in. Fantastiskt. Jättekul att vara här återigen. Och tack för en bra överskådlig dragning, Stefan. Vi skojade om det innan seminariet och sa det att vi kan ju inte vänta oss att alla har läst kapitlet som sitter här inne eller som följer det på webben. Så att vi ska ta det liksom lite grundligt och ta det lite från början igen. Vi fick en väldigt fin försmak här av kapitlet. Och det finns så enormt många dimensioner här att lyfta som vi ser. Jag vill bjuda upp på scen då våra eminenta gäster. Ja, överst på listan Sara Överby. Välkommen. Samhällspolitisk chef på Google i Sverige. Vill du nämna några ord om dig själv och vad du hoppas på att få ut av samtalet? Först och främst vill jag tacka så mycket för att ni arrangerar det här viktiga samtalet. Jag heter Sara Överby och är samhällspolitisk chef på Google i Sverige sedan i mars praktiskt. Och vi har väl förhoppningen att jag tycker det här med kunskap är oerhört viktigt, och det märker vi på väldigt många områden att i stora förändringar i samhället så blir det ju ett gap mellan de som driver förändringen och övriga delar av samhället, och därför är ju den här diskussionen här idag så viktig, så jag hoppas att det blir ett spännande samtal. Kul. Sen vill jag bjuda upp Stanley Greenstein på scen som är forskare och lärare vid juridiska institutionen Stockholms universitet och som specialiserar sig på rättsliga aspekter av AI. Ja, det stämmer. Berätta om vad du hoppas på att få ut av panelsamtalet och hur du känner för att vara här. Ja, det är, jag bara tycker att det är oerhört kul att prata om sådana saker, men också oerhört viktigt att sprida kunskap om det som sker i samhället. Så det är inte bara våra juriststudenter som måste veta att det här sker, men det kräver att vi allihopa vet mer om det och sen tar ställning och försöker påverka när vi ser att det går lite snett. Ja. Perfekt. Och så vill jag bjuda upp Daniel Akenine som är namnkunnig inom det här sammanhanget. Dels som teknikchef för Microsoft i Sverige samt också initiativtagare till något som heter AdAI, som är ett slags branschinitiativ kan man kalla det för den här typen av frågor. Ja, eller egentligen är det en liten think tank kan man säga för att inkludera kanske de som inte är the usual suspects kring AI, som ofta är kanske data scientist som sätter sig runt bordet. Men det här är liksom faktiskt mycket större, vilket är det här ett superbra exempel på. Och det knyter an till en liten kort kommentar jag tänkte börja med som handlar om, det är väldigt talande att vi ser de här grejerna dyker upp nu i Sverige som AdAI och vårt initiativ. Och bara häromdagen kom den senaste rapporten från ett institut i New York som heter AI Now Institute, som väldigt mycket syftar till samma saker fast i en internationell kontext. Så att internationellt på engelska så är det en jättedebatt just nu om de här sakerna. Och en av insikterna är just det här att hallå, vi är ett gäng samhällsforskare och humanister och så som sitter här i akademin och har tittat på såna här saker under väldigt lång tid. Det är kanske bara det att datavetarna, de som bygger teknologin, kanske inte har snackat så mycket med oss. Vi kanske inte har snackat så mycket med dem. Vi behöver prata mer med varandra. Är det någon som delar den bilden? Stefan? Absolut. Ja. Jag tycker det är mycket en organisationsfråga. Ja. Jag menar, etik och normer och reglering har vi hållit på med i 2000 år i akademin, eller i vart fall 1100, eller sedan 1100-talet i Bologna och 350 år i Lund. Men att föra ihop de olika disciplinerna, det är väldigt viktigt. Så det finns en silo även där. Jag ska bara, AI Now är jättebra, men ibland har den ju en
en väldigt amerikansk prägel. Till exempel public sector, hur de använder AI, EU-rapporter de skriver. Men det ser lite olika ut i delar av världen och i Sverige också. Så att vi måste ju för svensk del lyfta vad betyder det i Sverige idag. Mm. För vår vardag, vår reglering och vår politik kan se lite annorlunda ut. Också, så att, och inte minst när vi har en så stark tech-sektor här. Absolut, liksom. Absolut. Så ja, men ska vi börja där? Liksom, jag är jättenyfiken på er som branschföreträdare då, med Daniel och Sara. Vilka är de största liksom, utmaningarna just nu för implementerad AI från era respektive horisonter? Ja, från lite mer etiska perspektiv. Mm-hmm. Då är det ju, jag skulle säga som så här, de sista så där 18-24 månaderna så har man ju sett otroligt mycket hända kring AI. Och framförallt är det kring mycket kognitiva funktioner som man har lyckats nå nästan mänsklig nivå på. Och det är alltid från att översätta text till att känna igen kategorier av människor, ansiktsigenkänning har blivit bättre än vad människor är. Så vad som har hänt, och jag tror också en av anledningarna till att vi faktiskt står här idag, det är att den typen av tjänster har blivit så oerhört mycket bättre på oerhört kort tid. Och det innebär också att vi nu börjar kunna göra saker och ting som vi inte kunde göra för 2 eller 3 år sedan. Och jag tror att den stora etiska liksom, utmaningarna här, det blir ju, vad är det som händer i samhället när vi börjar använda så pass kraftfulla algoritmer som vi aldrig har kunnat göra tidigare? Och mycket kopplat till det man kallar för unintended consequences. Vad blir det? Alltså hur den här liksom, positiva effekterna av de här tjänsterna, hur ska de vägas mot de potentiellt sett negativa effekterna? Och där har man inte tänkt klart än eftersom det här har gått så oerhört snabbt. Och precis som vi sa i början, man har inte träffats riktigt för att diskutera de här frågorna. Mm. Sara, vilka är de största utmaningarna? De största etiska utmaningarna just nu? Nej, men utmaningen är ju, du summerade ju det väl här och jag hittade också det citatet lite i din skrift. Att vill vi göra saker som är baserade i hur samhället är och ser ut och fungerar idag, den verklighet vi alla lever i, eller vill vi utveckla verktyg och driva världen mot den värld vi hoppas att se en dag, eller den vi kanske många aspirerar från till, och att då hitta lösningar och sätt att förhålla sig till den teknik som det är väldigt kraftfull som Daniel nämner, att kanske kunna göra både och, att både agera och visa världen som den är, men också aspirera på någonting större. Och med det menar jag att man till exempel, om man har ett datasätt som man använder till att göra en algoritm, så har man ju, verkligheten ser ut som den är, och det kanske är fler kvinnor som har stått i köket historiskt än och varit ute och jagat. Men man kan ju också då se till att man kontrollerar för det. På Google har vi utvecklat ett verktyg som ingenjörerna kan använda för att se, okej, hur ser det här datasättet ut ur en representativ synvinkel. Och man kan ju också som samhälle i olika aspekter agera på detta. Jag vet att teknikföretagen har ett initiativ som heter Bredda bilden, där de tryckte på med jättemycket bilder på kvinnor som gör teknikrelaterade saker. Så att jag tror att man får liksom arbeta på många olika fronter samtidigt. Att vi är här och vi har haft det så här ser verkligheten ut utifrån vårt perspektiv. Men vi måste också hela tiden ta höjd för att inte förstärka eller förvärra eller försvara någonting. Och därför är ju, då har ju Google till exempel etablerat 7 principer för AI som vi arbetar utifrån. Och vi har också, det är inte det är lanserat, men vi har också börjat titta på kring vilka är de här knäckfrågorna till rättvisa och säkerhet och så som kommer lite längre fram. Siffran 7 återkommer här. Är det bara en slump eller har ni tagit inspiration av Stefan eller är det omvänt att du har tagit inspiration? Stefan. men skämt åsido, så är det här tycker jag som samhällsvetare är det här enormt stort, för att det här innebär ju att ni någonstans tillstår att det finns någon viss grad av policymaking här då, eller det är ju i någon mening politiskt. Alltså, sen kan det ju vara en stor konsensus kanske det här kring att bredda bilden kanske inte är så kontroversiellt, åtminstone för 99% av befolkningen så att säga. Men det kan finnas andra frågor där det här blir väldigt kontroversiellt. Det kan vi ju titta på senare. Och det finns ju andra företag som inte är här just nu idag som har fått klä skott för det här väldigt mycket också. Ja. En fråga som dyker upp är ju också hur man ska ansvara för eventuella missbruk av ens produkt. Mm. Jag menar, man kan ju utveckla med god vilja en massa saker, och det gör ju
Det sker ju hela tiden och det är ju en klassisk fråga även liksom kring kärnkraft till exempel. Att det går ju att bygga bomber och det går att bygga liksom energi. Mm. Men jag tänker på till exempel bildigenkänning och använder kameror. Det är ju ett jättekraftfullt verktyg som går att göra massa fantastiska saker med. Men man kan också misstänka eller man kan ju förstå att det finns en värld där ute där massa aktörer bara vill använda det till massa dåliga saker. Mm. Typ påverka val eller bygga övervakningsmaskiner eller liksom bara hacka sig in i bilar och du vet sådär. För frågan är hur man ska se mellan ansvarsbryggan. Det är en fråga jag är väldigt nyfiken på att höra mer om. Och den tycker jag är knepig. Hur mycket ska man ansvara för de liksom sofistikerade teknologier man utvecklar och hur de sen kommer att användas och även missbrukas? Mm. Stanley, vilka är de största etiska utmaningarna just nu från din horisont? Tidigare idag pratade vi ju om, du och jag, om boken Nudge av Richard Taylor och Cash Sunstein. Mm. Det vill säga att man i små steg knuffar folk i en viss riktning. Utan att det finns så mycket medvetenhet om att man knuffas, så att säga. Och jag tycker att en stor etisk risk är att man knuffar folk i en viss riktning utan att de är medvetna om att det sker. Och ett par små knuffar i längden blir en ganska stor knuff, så att säga. Och det är ett problem, tycker jag. Varför blir det ett problem? Att man väljer saker som man kanske inte hade valt om man inte hade knuffats. Eller vi är oerhört lätt att manipulera. Om man kollar på det så kallade behavioral studies, psykologi, sociologi. Vi är oerhört som människor lätt på vägbara. Och det blir ett problem, särskilt i en digital sammanhang där vi inte kan se hur vi påverkas. Till exempel om vi går igenom en affär nu för tiden. Vi kan se att den är byggd så att man går in vid entré. Man kan inte bara köpa någonting och sen betala. Man måste gå igenom hela affären för att sen betala. Det är lätt att se i en real world, så att säga. Men sådana strukturer är inte så lätt att se i en digital värld. Och det blir ett problem. Hur ska man kunna komma åt detta då? Finns det sätt att... Jag är säker på att ni har medvetenhet om de här sakerna på både Microsoft och Google. Vill ni fylla på med någon tankar från era företag kring de här? Ja, men jag tänker att jag kopplar tillbaka lite både det du, Stefan, nämnde och också medvetenheten. Idag är vi här för att diskutera transparens och det är ett väldigt viktigt värdeord för Google. För att Google vill organisera världens information och göra den tillgänglig och användbar. Så misslyckas vi med det så har vi misslyckats med hela vårt uppdrag. Och i det vad det gällande transparens och data och hur du ska förstå och begripa det du ser framför dig utifrån våra tjänster. Så finns det någonting som heter My Account där du som användare av Googles tjänster kan kontrollera hur du vill att din data ska användas i Googles produkter. Det är också i grundförutsättningen att vi inte säljer eller ger vidare din data till någon annan. Men där kan du då reglera vilken typ av data vill du att Google ska ta tillvara från dig. Hur vill du sen att den datan ska användas av Googles tjänster? Och på vilket sätt kan du då bestämma dig för att nej, men jag vill ha mer personliga annonser från Google när jag söker på ett ord. Eller det vill jag inte. Och sen är det också så att i grund och botten så är det väldigt så här icke-personliga signaler som kanske är de starkaste. Typ så här, vilket land är din IP-adress ifrån? Eller var befinner du dig på en karta? Så att det är liksom det spänner från från högt till lågt. Och visst finns det också möjliga unintended consequences som vi pratar om här. Ett exempel som jag kommer att tänka på är, som har uppmärksammats av samhällsforskare, vilket är den nudging som finns inbyggd i rekommendationsalgoritmerna för YouTube. YouTube ägs ju som bekant av Google. Där flera forskare och andra aktivister och andra journalister märkte att inom vissa politiska kretsar så kan det här fungera som en radikaliseringsmaskin. Att om du tittar på konspirationsvideos och så kan du ledas till ännu mer extrema videos, så att säga. Som inte per definition olagliga, men de är kanske väldigt, väldigt extrema i sina världsbilden som formuleras. Och så vidare. Men det tycks ju Google ha gjort någonting åt. För att jag vet inte om det är ett beslut ni gick ut öppet och stort med, men det tycks som att algoritmen har förändrats på senaste månaderna.
Jag tror att man ser ju, alltså söker du på konspirationsteorier på sök så får du inte några, vad ska man säga, auktoritativa källor som hänvisar till olika konspirationsteorier. Och lite samma sak på YouTube, att söker du ett väldigt begränsat fält så är det en viss typ av aktörer som kanske som tillhandahåller den typen av videos. Men precis som du säger så försöker vi erbjuda instick då i det du får upp för att du inte ska tro att det här är det enda sättet att se på världen eller det här är den enda typen av nyheter som finns på det här området. Så det finns både när du använder sök och söker på nyheter på sök, men också på YouTube till exempel om det händer någonting stort och människor snabbt söker information så kanske man lätt hamnar snett så att säga och då finns det en funktion om breaking news som då kommer över i överst i sökresultatet som för dig tillbaka till det som är den etablerade bilden av händelsen. Men det kan man ju också. Men har det här föregått så mycket diskussion internt? Är det någonting du kan uttala dig om? Nej, för jag har inte varit med i den. Nej, det sker förmodligen inte här i Sverige. Det kan vi ju... Eller så här, när det gäller lokala frågor. Mm. Alltså om det är en specifik händelse som rör Sverige, då är vi ju från det lokala Google och YouTube-teamet med i diskussionen kring hur man ska bedöma saker och sätta saker i kontext och så. Men i det stora hela, den globala policyutvecklingen baseras ju såklart på alla erfarenheter vi har från olika marknader. Och jag tror att det du nämner, liksom vilka länder kommer från och ser det ut i olika länder, där är det såklart också så att vi i Europa kanske har ett synsätt och det bryts mot andra länders synsätt och så försöker man hitta ett sätt att hitta en global policy som kan funka över hela världen, utöver att vi följer lokal lag. Så det ska man ju alltid känna till, att i Sverige följer ju YouTube och Google lokal lag. Och där har vi också nya lagar nu inom EU då, som GDPR som får en väldig effekt, misstänker jag. Daniel, vill du svara på den här frågan om nudging och så vidare? Jo, men Stanley har ju en poäng där när han beskriver egentligen, man skulle nästan kunna kalla det för någon slags överpersonalisering. Jag menar, om jag ska köpa ett par nya skor så tror jag de flesta människor vill ha rekommendationer för som passar mig. De här skorna passar mig, de passar det sättet jag går, de kanske vet att jag går 3 kilometer per dag och då behöver de här skorna och få den typen av rekommendation. Men det finns ju en gräns där du personaliserar för mycket och går över till manipulering. Så som du faktiskt beskriver, Stanley. Och det är ju ingen som vill bli manipulerad till att köpa ett par skor. Du vill ju ta det fria valet själv. Så det är ju en ganska känslig gräns där mellan du faktiskt blir för påverkad i ditt köpbeslut till exempel. Du måste ju ändå behålla din fria vilja där. Mm. Så det är precis lite grann det som Stanley beskriver. Koka ner till en svensk myndighetskontext, tänker jag. Varför få vardag i det? Tillsynsverksamheten tror jag har väldigt svårt just nu att se om en sån typ av ganska sofistikerad manipulering pågår. Mm. Och det tänker jag, vissa områden så kanske det är än mer viktigt och andra mindre viktiga. Typ spelreklam för med spelmissbrukare som jag nämnde innan. Sådär. Vissa fält är det viktigare. Liksom. Mm. Jag tror att där finns både kompetens och metodfråga för tillsynsverksamheten. Mm. Så att det inte bara blir, alltså jag respekterar ju Googles, liksom, vad ska man säga, det individuella svaret där, att man kan ändra sina inställningar. Men det bygger ju på att individen fattar, att vi fattar vad vi ska dra i för spakar. Liksom. Men det finns ju också, även om vi skulle vara liksom allvetande eller förstå hur vi skulle ta för oss, så finns det ju svaga grupper och det finns alla möjliga typer. Och är man liksom missbrukare eller liksom extra behov av snabblån så kanske man inte är den som tar så bra beslut. Och då behöver man andra instanser. Och då tänker jag myndighetsskyddet eller tillsyn. Och är det en slags balanserande makt där? Så där skulle jag gärna se mer liksom, svenska initiativ som utvecklar metoderna för tillsyn. Så att man kan peka ut, där går gränsen. Nu är det manipulativt på den här marknaden. Så kan vi inte ha det. Sen kan jag också bara tillägga att det är oerhört bra att man olika företag tar vissa initiativ. Men det är upp till företaget själv att sätta de etiska gränserna, så att säga. Och det kanske inte är alla företag som har samma etiska principer, vilket kan vara ett stort problem. Mm. Och det är svårt att upptäcka. I någon mening så har ju de här ni representerar de här riktigt stora globala företagen, där finns det ju, jag upplever det som att det finns en välvilja till reglering, eftersom ni i många fall då, om man ska vara riktigt så här liksom konkret, ni har ju möjligheterna att påverka en del av regleringsprocesserna i EU och så här. Det är ingen hemlighet att det finns lobbyister och andra liksom. Samt att reglering kan också då kanske gynna de stora och kanske
kan få effekter att det faktiskt gynnar de stora och missgynnar de små. Men sen tänker jag också på en riktigt stor fördel som är väldigt progressiv för samhället som helhet är väl också den spännvidd inom era företag som finns. För det har ju också dryftats en del i den amerikanska debatten, framförallt när det gäller Facebook och Google skulle jag säga. Den interna debatten, den får vi i omvärlden kanske inte höra så mycket om, men man läser ibland en del rapporter och reportage och sådär om det finns ju interna liksom, det drar åt olika håll. Det finns libertarianer som är jättelångt högerut, men det finns också väldigt vänsteraktivistiska människor som jobbar i de här företagen, inne i den stora maskinen. Så det kan ju göra att man liksom internt får en känsla för samhällets spretighet. Stämmer det? Eller? Ja, alltså jag tror att eller känsla för samhällets spretighet, men det finns ett otroligt högt i tak på Google, och alla frågor debatteras högt och ljudligt i de fall det finns olika åsikter. Och det är ju fantastiskt att det är så, vad ska man säga, inbjudande till diskussion. Och jag har då också själv varit med och diskuterat hur vi ska göra med AI-principer och vilka liksom metoder och principer bör gälla och hur ska man arbeta med dem. Så man inbjuds ju verkligen till att vara med och diskutera och fundera på väldigt viktiga frågor. Men jag tror också att det blir just i en fråga om transparens, så kan man inte heller som företag anse att man är uttolkare av verkligheten, hur diversifierad eller inkluderande man än är, utan man verkar ju ändå i väldigt många andra olika kontexter. Och jag tycker också att frågan kan bli ännu mer komplex just för att man, alltså för vi människor vill ofta att vi ska ta ett ansvar, och vi vill ta ett ansvar. Men ibland blir det också som att man glömmer bort att individer har ansvar. Eller då att vi som plattform, det är ju, vi genererar ju själva extremt lite innehåll, även om YouTube Premium kanske ska börja göra någon tv-serie. Men i övrigt så är det ju användargenererat innehåll, eller företags- eller myndighetsgenererat innehåll på sök. Och diskussionen också till den parten, så att säga, vad har vi alla då olika delar av det här ekosystemet för ansvar på respektive håll. Sen tycker jag att det blir oerhört svårt för individer att ta ansvar i det här miljö. Man tar GDPR till exempel. Det är upp till individen att samtycka till många processering av behandling av data. Men det är inte alltid så lätt att läsa ett avtal som är 30 sidor lång. Vem har tid att läsa en sån avtal? Man brukar bara klicka på rutan och gå vidare. Så ja, det är egentligen upp till individen att ta ansvar, läsa hela alla villkoren och sen ta ett beslut. Men det är inte hur det riktigt fungerar i verkligheten, tycker jag. Mm-hmm. Så det blir svårare och svårare för individen att ta ansvar i det här miljö, och med tanke på att vi kan manipulera så pass lätt. Märker ni av hur märker ni av effekterna av den nya dataskyddslagstiftningen i Europa på era stora företag? Jag antar att det har fått väldigt stora konsekvenser. Vill ni berätta lite om just för AI, när det gäller AI då till exempel? Alltså, den nya dataskyddsförordningen i kombination med AI är ju ingen höjdare faktiskt. Varför? Därför att om du tittar på principerna kring GDPR, så handlar ju den väldigt mycket om dataminimering. Vi ska samla in så lite information som möjligt. Tittar du på principerna för att utveckla liksom stora och välfungerande AI-lösningar, så handlar det om att konsumera så mycket data som möjligt. Så att du hamnar lätt i en situation där man liksom, det är egentligen två motverkande principer vi pratar om. Och det är också utmaningar kring att kontrollera bias till exempel. Och om man då vill skapa system som ska liksom vara utan bias, då innebär det att du måste också samla in väldigt mycket metadata runt omkring. Så det här datat var... Vem var den personen egentligen? Vad hade den för intressen? Vad var den för kön? Vad var den för? Alltså om du inte kan samla in den informationen, så kan du inte heller kontrollera om systemen är biased eller inte. Så jag ser väl framför mig kanske någon slags anpassning som faktiskt kommer att behövas en gång i framtiden. Och hur ska de lösningarna se ut då, är frågan?
För att vara compliant med, eller tänker du att man kommer att göra av undantag i lagen? För att, jag vet inte riktigt, men jag tror att om man ser att till exempel framtiden för Europa och användningen av liksom nya, alltså Europa som stor AI-nation hotas av GDPR, då tror man behöver kanske göra någon slags jämkning däremellan. Här var ju en rätt deppig analys av GDPR förut. För det var både det här att så som den är tänkt att fungera, fungerar den inte. Det vill säga vi samtycker inte informerat. Vi är inte informerade om samtycker. Så i praktiken så funkar det inte. Men om den hade funkat som de har tänkt, så hade den ändå varit ett hinder för AI-systemsutveckling. Så att det är liksom, liksom undergrepp på båda sidorna lite grann. Fast jag måste säga, jag är väldigt positiv till GDPR. Om du jämför med länder nu som inte har GDPR, som USA, så är det ju nästan en kaotisk diskussion kring hur privacy ska funka där. Och där tittar man ju gärna på GDPR. Så den har ju löst jättemycket utmaningar som är olösta, till exempel i USA eller Asien. Och är det så att man tar höjd, man tvingas bygga lösningar anpassade till GDPR här, som sen kanske kan implementeras i USA, eller är det snarare så att man avhåller sig från att rulla ut vissa produkter i Europa? Kan ni svara på det? Är det möjligt? Nej, vi uppmuntrar faktiskt ett införande av GDPR liknande i USA också, utifrån den erfarenhet vi har från Europa. Men jag kan också bara bekräfta det Daniel säger, att det är jätteviktigt att GDPR inte blir en generell våtfilt på dataanvändning, utan att man istället ser till att hur kan vi använda mer data på ett säkrare och mer integritetssäkert sätt, så att man verkligen tar kliv framåt trots eller tack vare regleringen, att det blir på ett bättre vis liksom. Men generellt sett, hur mycket det påverkar företagen, kan dela din bild av att vi är oroliga över Europas lagstiftningsutveckling just utifrån det perspektivet du säger. Att som stort globalt företag så kan vi alltid absorbera den lagstiftning som kommer. Men för de nyare företagen eller de i startup-världen så kan det snarare skapa hinder. Även om man från europeisk nivå säger att man påstår sig vilja hjälpa de andra. Men det tror jag är ett fenomen som går igång över branschen. Jag jobbade tidigare på Scania, det var samma sak där. Liksom att Scania kan alltid ta och lösa en reglering som kommer. Liksom. Men det, ja, hur ser man till att lösa dem? Det är lite som hela diskussionen. Det är lite olika inneboende motstridigheter som man måste hantera, och också kanske ibland också bara välja att här hittar vi balansen just nu, och så får vi utvärdera efter tid om det var vad vi ville eller inte. Och det tror jag är jätteviktigt oavsett. Daniel nämnde att den här teknikutvecklingen går oerhört snabbt, och det innebär att det kommer förhoppningsvis finnas fantastiska möjligheter framöver. Men hur balanserar vi de potentiellt negativa konsekvenserna eller det som vi inte önskade längs med vägen? Och då tror jag det är bra att man får ta kliv framåt, och så får man se om det blir så här som vi vill, och ha en öppenhet från det från alla aktörer, och utvärdera och kanske gå tillbaka och sen testa en annan väg om det inte blir som man hade tänkt sig. Det är jätteviktigt att det blir till mänsklighetens gagn, så att säga. Det, tekniken i sig är inte ett egenvärde, utan det är vad vi kan göra med den som är något värdefullt. En viktig dimension vi inte har pratat om, men du nämnde startup-världen och tech-sektorn och den typen av aktörer. Och där är ju Sverige väldigt starkt, det vet vi alla. Hur upplever ni att diskussionerna ser ut i den världen idag i Sverige kring AI och etik och transparens och de här frågorna? Diskuteras det tillräckligt? Och i sådana fall var och när diskuteras det? Jag vet att det finns en del sådana här hackathons och andra liknande där man ses och pratar om de här grejerna, men eller gör man det? Min personliga erfarenhet är att från startup-världen så diskuterar man det förhållandevis lite och är ganska naiv i förhållande till både integritetsfrågor och även etikfrågor faktiskt. Man har inte riktigt det som fokus faktiskt. Okej. Utveckla. Jag tror det var ett... kan det ha varit ett halvår sedan, så var jag på två stycken event samtidigt. De låg i praktiken dörr mot dörr i samma byggnad. I den ena eventet så hade vi ungefär 200 jurister som satt, och i den andra var det ungefär 100 startup-community. Och båda diskuterade samma sak. Jag gick från det ena eventet där vi pratade om GDPR och vikten av liksom privacy-frågor till det andra rummet som var en... Alltså det var verkligen 180 graders skillnad. Där de frågorna när de kom upp var helt annorlunda. Det handlade otroligt mycket mer om... Eller man ser GDPR där som ett hinder faktiskt.
Så att jag tycker inte det är konstigt. Mm. Jag menar, en liten startup som har ett par personer anställda, superfokus på att skapa produkter, vara framgångsrik, kommer inte fokusera på de ganska tunga grejerna som ändå finns kring där. Mm. Det kommer senare. Mm. Sen får man tillägga att mycket machine learning specialister, många går ju direkt till Google. Alltså Google har ju en ganska stark marknadsställning inom det fältet, får man väl tillstå. Mm. Men upplever ni att Sverige generellt, alltså, för jag kan ibland se det som att vi är väldigt teknikvänliga i Sverige, och vi har kanske en viss rent av naivitet när det gäller personlig integritet och såna här saker, av kanske historiska skäl. Om man jämför med, vi behöver inte åka längre än till kontinenten, så märker man en annan inställning. Märker man det här i techsektorn idag? Alltså, finns det en naivitet i Sverige, eller är det, kan ni sätta tempen på hur diskussionerna ser ut där ute? Alltså, jag kan inte tala för startup-sektorn. Det är så mycket, för lite engagemang med dem än så länge. Men jag tror däremot så är det otroligt stor skillnad på debatterna. Mm. Den samhällspolitiska debatten, eller liksom de frågor som olika länder driver i EU. Mm. Där är det ju jättestor skillnad kring hur man ser på olika fenomen som dyker upp, som plattformar och AI. Och, ja. Och hur skulle du diagnostisera den svenska approachen då, jämfört med den tyska till exempel? Eller? Min upplevelse är ju ändå att Sverige försöker hitta den här balansen mellan att ta tillvara på teknikens möjligheter i relation till att bevara affärsmodeller eller det som har varit historiskt i ett samhälle. Att man försöker hitta den balansen, eller rättighetsinnehav, att man försöker hitta den balansen mellan det som är det nya och det som man vill värna från som har fungerat väl historiskt. Mm. Så att man liksom tar små steg framåt. Medan man kanske i Frankrike eller Tyskland kanske mer säger så här, nej, men vi vill inte ha det här nya, utan vi vill bevara det som har varit och lite avvakta. Om man läser strategier, det har ju kommit en kader av nationella strategier för AI-utveckling just nu. Om man jämför USA, Frankrike och Kina, för att ta några intressanta poler, så är de ganska olika. Frankrike har mer av humanism, kallar det till och med The Promethean Promise i en översättning i alla fall, jag vet inte vad det är på franska. Alltså att det både liksom ge elden, men man kan göra dåliga saker med elden också. Men och amerikanska mer sådär for the American worker och liksom väldigt liksom nationalistiskt. Och Kina är också på ett sätt samverkan mellan stat och företag och militär förmodligen. Det är inte så tydligt, men väldigt mycket pengar och inte sådana här saker som GDPR och dataskydd och integritet. Det står inte i vägen. Så det är väldigt olika liksom. Men för den svenska kontexten skulle jag säga att sedan ett år tillbaka, lite som med AI, också varit lite så föregångare inom en debattartikel för ungefär ett år sedan, att vi måste snacka mer. Och jag tycker det är några frön som är sådana i vart fall, som är väldigt lovande. Jag kan inte tala för techsektorn så mycket, men liksom både på universiteten och att vi ens har ett sånt här samtal med liksom företrädare, rättsvetare och liksom pratar ens värderingar och teknik är ju fantastiskt, tycker jag. Jag tänker även, jag var på ett event i finansiella sektorn. Det var också, tycker jag, hoppfullt då att vi vill utveckla individualiserade tjänster, vi vill bli mer effektiva, massa saker, men vi vill också göra det på ett etiskt gott sätt. Liksom. Att den är med där är väldigt gott tecken, tycker jag. Och att, inte minst också som medieforskare skulle jag säga då, hela debatten kring politisk kommunikation i sociala medier och i massmedia för den delen. Jag menar, vi hade en valrörelse nu nyligen där det diskuterades väldigt mycket kring just den här typen av riktade budskap som kan möjligen riktas till vissa specifika grupper, och kanske där de grupper som egentligen är minst skickade att ha motstånd mot de här budskapen är de som peppras mest med budskapen, så att säga. Men där har det ju blivit tydligt. Ja, den politiska diskussionen också med internetstiftelsen i era arv förra gången. Det behövs ju verkligen. Jag ska se här hur vi ligger till med tiden. Vi har ju, klockan är 5:01 nu. Har vi på oss till klockslaget och prata här uppe och sen frågor, eller ska vi hinna med? Du styr, du är moderator ju. Oj. Men finns det frågor i publiken? Men vi måste avsluta med. Det finns två frågor i publiken minst här. Okej, bra. Ja, jag vill bara, förlåt. Mick-symbolen. Precis. Ja, men ska vi bjuda in frågorna från publiken? Vi gör så. I demokratins anda. Här. Tack så mycket, Valdemar Ingdahl. Jag undrar ju det här. Mitt intryck är att diskussionen är tämligen ny i Sverige, men det finns ju många begrepp som kommer igenom Europa. Lite grann har vi varit inne på GDPR, men begrepp som algoritmisk kvalitetsrevision, digitalt ansvarstagande,
digitala ombud, ser panelen att vi är på väg mot en konkretion i debatten, eller är det fortfarande det är bra att göra bra saker? Nej, jag skulle definitivt säga att vi är på väg mot en konkretion. Nu kan jag ju bara tala för Google, men dels så publicerade vi ju ett antal AI-principer i början på sommaren. Och nästa steg utifrån det är att också publicera lite resonemang kring hur policy och lagstiftning kan se på frågorna för att efterleva eller hjälpa till att efterleva de principerna. Så att jag skulle definitivt dela din bild av att det har diskuterats under en tid och att vi nu närmar oss det där man i alla fall försöker konkretisera. Sen kanske man inte lyckas hela vägen fram och vet så här ska vi göra, men det går ju ändå mot tydligare så här. Inboxning. Jag håller fullständigt med Sara. Jag tror att om 3 år till exempel, vi pratar mycket om problemen här, vi har inte alla svaren, men jag tror att om 3 år så kommer framförallt om ni jobbar liksom inom offentliga sektorn, då kommer ni inte få lov att använda en AI-algoritm om ni inte kan bevisa till exempel att den är utan bias, att den är rättvis och att den ska vara transparent. Och det kommer liksom inte finnas på kartan att få lov att använda algoritmer som inte kan bevisa det. Speciellt inte om de är sensitiva eller har en viss impact. Så vi är på väg i den riktningen nu. Det måste komma inom 2-3 år. Och, alltså liknande någon slags standardisering eller certifiering? Eller den precis, någonting runt där kommer att behövas. Ja. Så det är lite grann det du beskriver. Ja. Stanley, en kommentar? Ja, men det låter lovande. Absolut, att vi får insyn i alla de här svarta lådor. Men det finns fortfarande hinder som ibland juridiken skapar, immaterialrättsliga hinder som ser till att vi inte får se de här algoritmerna som jobbar i bakgrunden. Så juridiken är kanske en del av problemet också, att den skyddar en hel del av den här tekniken. Jag säger inte att allt ska vara helt och hållet transparent, men en viss del transparens behövs. Mm. Mm. Det var en till fråga, eller nu är det 2 till frågor. Jag såg någon arm här borta också. Ja. Du fick svar, fantastiskt. Vi har tack, Isadora Hellegren från Internetstiftelsen. Tack för en jättefin panelkonversation idag. Min fråga relaterar väldigt mycket till vad ni precis pratade här om, för jag har läst lite de senaste veckorna om någonting som heter slow tech, alltså att man arbetar lite för att avancera, att man ska arbeta med policy tillsammans med företag mer långsamt, alltså i kontrast mot move fast and break things, helt enkelt för att ja, teknikföretagen går ju klassiskt sett framåt mycket snabbare än vad policy och reglering gör. Är det här någonting ni har stött på? Är det någonting ni känner skulle vara ens möjligt? Och i så fall, hur? Mm. Jag har hört begreppet, men jag har aldrig riktigt fått förklarat på det sättet. Jag tycker det är... Jag ser väl inte riktigt att det händer. Jag tycker det är väldigt intressant, speciellt när man kanske landar i de här riktigt känsliga sakerna som faktiskt ger... Om du move fast, break things, så blir det en enorm break. Mm. Förstår vad jag menar. Alltså om impacten är väldigt kraftfull när det går fel, då är det naturligtvis vettigt att liksom göra det här i förväg och tänka till verkligen i förväg. Så jag tror att när vi är på väg in mot väldigt känsliga, väldigt kraftfulla algoritmer och väldigt stor impact i samhället, då blir det absolut vettigt att göra det, tror jag. Finns det inte också, om jag får lov att skjuta in, en lärdom från att det lätt kan bli att move fast and break things genererar en massa problematiska saker som sker, varpå lagstiftare och andra springer dit för att reglera, snabbreglera, som i USA nu med senatsförhör och annat, och att det blir en reglering som kan vara väldigt otacksam för då de här stora företagen i fråga, så att man har liksom blivit bränd där och märkt att oj då. Att det är den faktorn som spelar in, att en backlash nu, en regleringsbacklash. Jo, det tror jag. Sen tror jag också att alltså man ska inte ha för stor övertro på hur skicklig man kan vara att reglera saker och ting innan man har sett effekterna av vad som faktiskt händer. Så
så smarta är vi inte som samhälle att vi lyckas göra en sån superreglering. Ja, eller som jag brukar säga, då skulle i sådana fall reglerarna vara mer innovativa än innovatörerna. Ja. Sara, vill du svara på den? Nej, jag tror Google fyllde 20 år i höstas, så det är klart att, liksom att jag jobbade på ett bolag som var 140 eller 130 år innan dess, och jag tror det liksom är olika. Dels är du mognadsfråga, och också att du blir medveten om och kanske inkorporerar de utmaningar som kommer med din verksamhet på olika sätt i olika tid. Och jag tror definitivt att insikten om att man behöver vara mer inkluderande och diskutera i bredare grupper kring effekterna och möjligheterna med tekniken är ju också en effekt av att den blir allt bättre och blir liksom en del av allas vår vardag. Så jag tror att det är flera samverkande faktorer som nog till viss del kanske leder till något sådant fenomen. Men jag kan inte påstå att jag är någon expert på just det. Men jag tycker mig se vissa tecken på det i olika sammanhang. Ja, nej, men jag tycker mycket av den här medvetenheten, du nämnde AI Now, det är en typ av samhällsanalys av AI i det fallet, impact. Det är en slags medvetenhet, det är en slags fas 2 kan man säga. Först bygger man saker och alla är väldigt glada över det, man lyckas åstadkomma. Och sen så märker man att man gör vardag av det, demokratiserar det och använder det i samhället, så uppstår det saker som man var oväntade. Och det var, oj, det diskriminerade, eller det var, blev rasistiska implikationer och det här, eller vi utnyttjade och manipulerade folk. Så att den här fas 2 är vi nu, skulle jag säga, att fler utvecklas, som är ett initiativ med Responsible AI och sådär. Det kommer mer så liksom. Mm. Och den har ju ur ett historiskt perspektiv, det är ingenting nytt. Det här har man sett inom näringslivshistoria i många olika branscher under den moderna tidens gång, så att säga. Inte minst medieindustrierna, skulle jag säga. En sista fråga från publiken. Per Bretham, egenföretagare. Jo, jag var på en frågestund med Max Tegmark här för ett tag sedan. Vi pratade om psykologi och behovet av att AI ligger i linje med våra värderingar. Och då tänkte jag ta upp Stanleys fråga om nudging. Hur skulle man kunna göra för att påverka AI i policyn att förstå vårt behov av flera valalternativ medan vi samtidigt alltid strävar mot att ha en eller två och så går vi på den. Men har vi om AI kan hjälpa oss att få fler alternativ när vi inte själva tar upp dem? Mm. Ja, bra fråga. Är det någon som vågar svara? Stanley, vågar du? Ja, svår fråga. Ja, forskningen visar att bara att man har ett val är bra för en människa. Oavsett om vi tar fel beslut, bara att vi hade fritt val är nyttigt ibland. Sen hur man bygger den i tekniken vet jag inte. Kan det handla om att visualisera, tänker jag, liksom så här på ett ganska pedagogiskt sätt, att givet att du har gjort, alltså det här är i linje med den här typen av det du berättade om, Sara, att man berättar för användarna att du har valt de här inställningarna. Men att man kan ta det där ett steg vidare och göra det riktigt pedagogiskt, liksom visa det ännu mer tydligare, liksom någon slags path dependencies som dyker upp och sånt. Är det bara att man har få kunskap om att man har blivit föremål för en algoritm? Det är en bra början. Då kan man alltid ta åtgärder eller försöka ta reda på vad det var för beslut och varför fick jag avslag på min låneansökan, till exempel. Men då är vi på något ställe någonstans tillbaka till det du inledde med, Stefan, det här med att transparensen har ju också vissa gränser där man inte kan ha total transparens alltid, utifrån det att då kommer folk att försöka hacka ens infrastruktur helt enkelt, eller gamea spelaren, eller att det finns också legitima affärshemlighetsskäl här också. Ja, men vi måste knyta ihop här. Men det, jag tror att det där är en av centrala frågorna. Vems värde ska styra applikationen då? Men jag tror att första steget är att vi ens försöker fatta eller få någon slags idé om att det finns olika värderingar som kan styra. Är det mitt? Är det företaget? Är det någon tredje part? Och så där någonstans får vi snacka om kunskap och kasta upp frågorna i luften. Så att, men inte tydligare än så kan jag... Nej. Svara just idag. Ska vi ta för nästa event? Ja precis. Och apropå det, så avslutningsvis då, några sista ord från var och en i vår eminenta panel nu återigen. Vad vill ni se mer av det kommande, låt oss säga, en önskelista för 2019 här nu i de här frågorna. Vad vill ni se mer av? Ja, vi vill se mer av
Ja, alltså jag tror att det vi kommer att se nu, det är ju en enorm flora utav principer som har dykt upp ifrån. Vi kommer att se EU-kommissionen komma ut med förslag på etiska principer, kommer ut här i december, och sen kommer allting annat att rulla på. Så jag tror de etiska principerna överlag kring AI kommer att vara typ done inom de närmsta halvåret. Det som man behöver göra sen, det är ju att vara mycket mer konkret, lite grann som din poäng där. Alltså man måste gå vidare och säga, hur ska vi då se till att vi ser till att faktiskt inte finns bias? Hur ska vi se till att det blir rättvist? Så de där checkboxarna är det vi behöver jobba med 2019, tror jag. Mm. Mm. Jag vill se mer AI. Ja. För att jag tror att potentialen som kommer med AI på olika områden, om det är klimatutmaningar eller att kunna avlasta i beslutsprocesser i det offentliga, det finns en enorm potential med AI när vi ser framåt. Men såklart så måste vi ta ansvar och se till att vi också får med oss hela diskussionen om principerna och hur vi implementerar de principerna. Men jag tycker liksom att inställningen någonstans ska vara att vi ska nyttja fördelarna så mycket vi kan. Mm. Och jag vill se mer av att folk börjar ifrågasätta de här svarta lådor, de här plattformar, och ja, ifrågasätta alla data som de är baserade på och de beslut som de levererar, och ja, ifrågasätta. Jag håller med alla tre föregående talare, tror jag. Alltså, det är både liksom, nu pratar vi principer, vi måste prata process. Liksom, hur implementerar det? Vem kan klaga? Vem kan överklaga? Liksom. Det är ju hela, det är ju halva grejen av rättsordningar. Sen såklart, det finns ju ett löfte. Vi älskar ju många av tjänsterna vi använder. Annars skulle vi inte stå här och snacka om det som att det var vardag. Om det inte gav oss något, skulle det inte vara något problem. Men sen också ifrågasätta, vill säga, från andra värderingar. Så att det inte bara byggs av några liksom svår i liksom genomlysta marknadsföreträdare kanske, utan att vi har olika värderingar som måste brottas där. Så att alla de tre snittpaket 2019. Om jag får också tillägga en önskning, det är lite grann inspirerad av det du sa, Sara, med mer AI. Jag kan se det som en filosofisk fråga också, om att vi är människor, vi har våra kognitiva begränsningar, vilket gör att många stora samhällsfrågor idag är delvis en produkt av det, att vi har en limited vision, så att säga. AI är ju en slags liksom enhanced vision, en annan typ av kanske mer statistiskt säkerställd vision, en evidens. Liksom. Man kanske kan se mer evidensdriven politik till exempel med hjälp av de här typen av lösningar. Utmaningen blir bara att evidensen inte är begränsad till en allt för snäv, eller att den tas som representativ för någonting som egentligen är mycket större. Evidensen är större än så. Ja, nu måste vi avsluta. Vi är redan över tiden och jag vill tacka enormt mycket. Jag tycker det var ett jättegivande samtal. Thank you.